Parfymjakten. Välkomna till dagens övning. Idag ska vi lyssna på en autentisk och vardaglig dialog som utspelar sig i en parfymaffär. Dialogen heter Parfymjakten och visar hur svenskar pratar när de köper en produkt och ber om hjälp. Innan vi sätter igång med dagens lektion vill jag bara tipsa dig om att du kan gå in på alfrasvenska.se och göra ett gratis nivåtest för att se hur bra din svenska är. Jag lägger länken till hemsidan här under videon så att du enkelt kan hitta till testen. Bra, då kör vi igång med lektionen. Hej, välkommen in. Behöver du hjälp med något speciellt? Hej, tack. Jag funderar på en ny parfym. Men det är så svårt att välja. Absolut, det kan jag förstå. Vi har ju hur mycket som helst. Men kan du berätta lite om vad du brukar gilla för dofter? Jag vet inte riktigt. Inte för tungt, kanske. Jag har haft en med lite vanilj. Den var okej. Men jag är öppen för nytt. Okej, bra. Vanilj är en bra start. Är du mer åt det blommiga, fräscha eller kanske det lite kryddiga hållet? Fräscht låter bra. Något som känns rent och pikt. Har du något sånt? Absolut. Då ska vi se. Jag tänker direkt på den här. Den är väldigt populär just nu. Vad säger du om vi testar den? Ja, kör. Spraya du. Varsågod. Ta ett djupt andetag. Vad säger magkänslan? Den är fin. Jättefräsch, absolut. Men kanske lite för blommig, om jag ska vara ärlig. Jag vill ha något som är lite mer skarpt. Jag fattar. Då kanske vi ska testa den här istället. Den är mer åt det krispiga citrushållet. Perfekt för vardagsbruk. Den låter intressant. Hur länge håller den, ungefär? Jag hatar när doften försvinner efter en timme. Den här är en eau de parfum, så den sitter bra. En storsäljare just för att den håller länge. Här, testa den på andra handleden. Wow! Den här var ju klockren. Precis det fräscha jag menade. Den känns så ren. Toppen, då har vi hittat rätt. Vill du ha 50 ml eller 100 ml? Jag tar den stora. Tack för hjälpen, du är grym. Inga problem alls. Vill du ha en påse med dig? Ja, tack. Har ni fått in de där fina tygpåsarna? Vi har dem. Det blir bra. Här får du. Och jag lägger med ett par små prover på våra nya favoriter också. Vad snällt. Tack så hemskt mycket. Vilken service. Det är så lite så. Då blir det 1195 kronor. Betalar du med kort? Japp, det gör jag. Varsågod. Tack. Klart. Ha en jättefin dag. Detsamma. Hej då. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Hej, välkommen in. Behöver du hjälp med något speciellt? Hej, tack. Jag funderar på en ny parfym. Men det är så svårt att välja. Absolut, det kan jag förstå. Vi har ju hur mycket som helst. Men kan du berätta lite om vad du brukar gilla för dofter? Jag vet inte riktigt. Inte för tungt, kanske. Jag har haft en med lite vanilj. Den var okej. Men jag är öppen för nytt. Okej, bra. Vanilj är en bra start. Är du mer åt det blommiga, fräscha eller kanske det lite kryddiga hållet? Fräscht låter bra. Något som känns rent och pikt. Har du något sånt? Absolut. Då ska vi se.
Jag tänker direkt på den här. Den är väldigt populär just nu. Vad säger du om vi testar den? Ja, kör. Spraya du. Varsågod. Ta ett djupt andetag. Vad säger magkänslan? Den är fin. Jättefräsch, absolut. Men kanske lite för blommig, om jag ska vara ärlig. Jag vill ha något som är lite mer skarpt. Jag fattar. Då kanske vi ska testa den här istället. Den är mer åt det krispiga citrushållet. Perfekt för vardagsbruk. Åh, den låter intressant. Hur länge håller den, ungefär? Jag hatar när doften försvinner efter en timme. Den här är en eau de parfum, så den sitter bra. En storsäljare just för att den håller länge. Här, testa den på andra handleden. Åh, wow. Den här var ju klockren. Precis det fräscha jag menade. Den känns så ren. Toppen, då har vi hittat rätt. Vill du ha 50 ml eller 100 ml? Jag tar den stora. Tack för hjälpen. Du är grym. Inga problem alls. Vill du ha en påse med dig? Ja, tack. Har ni fått in de där fina tygpåsarna? Vi har dem. Det blir bra. Här får du. Och jag lägger med ett par små prover på våra nya favoriter också. Åh, vad snällt. Tack så hemskt mycket. Vilken service. Det är så lite så. Då blir det 1195 kronor. Betalar du med kort? Japp, det gör jag. Varsågod. Tack. Klart. Ha en jättefin dag. Detsamma. Hej då. Hoppas att du har lärt dig mycket av samtalet. Glöm inte att kommentera nya ord som du har lärt dig idag. Gilla och dela om du vill fler samtal på svenska. Okej, fantastiska tittare. Innan ni går vidare, låt mig berätta om något riktigt coolt här på YouTube. Det kallas Super Thanks. Det är ett sätt att visa extra kärlek och stöd till kanalen och det är enkelt att använda. Vill du visa extra kärlek och stöd till oss? Då, tryck på den lilla Super Thanks-knappen precis nedanför videon och stötta oss hur mycket som helst du vill. Det är som att ge oss en high five direkt genom skärmen. Genom att använda Super Thanks hjälper du till att göra det möjligt för oss att skapa ännu bättre innehåll för er alla. Så om du gillar vad du ser och du vill se mer av det, varför inte ge oss ett Super Thanks? Tack så mycket för ert stöd på förhand. Ni är de bästa och jag uppskattar varje liten gest av stöd från er. Innan vi avslutar vill jag påminna er om att glömma inte att gilla den här videon om ni har lärt er något nytt idag. Dela den med era vänner om ni tror att de skulle ha nytta av det här. Och självklart prenumerera på kanalen så att ni inte missar kommande lärorika lektioner. Tack för att ni tittade och vi ses snart igen på vår nästa svenska lektion. Adjö!